Hej på er! Oj, vad konstig röst jag fick. Kära bloggläsare. Jag har ju varit sjuk hela veckan. Men nu för första gången på veckan så sitter jag äntligen upp i salen igen. Så jag och Maja är ute på en vårtur för det är så fint väder. Solen lyser. Det ser inte ut som den lyser. Och vi rider ner till sjön. För det brukar jag göra på våren. Så jag skrittar fram här. Och sen ska jag rida lite på banan en stund. Ja. Jag tänkte göra en frågestund om någon dag. Så ladda för den eller vad man ska säga. Och kolla vad fin utsikt där. Om man ser inte riktigt. Var det blött där, Majs? Du kan väl gå i vattenpölen? Så farligt var det inte. Nej, men kom igen. Tänker ni ska få vara med och se det typ finaste på jorden. Nej, men jättefint ställe. Som jag brukar gå till. Jättefint. Tror jag har tagit någon bild där förut. Som kanske har sett det förut. Ja. Det var någonting jag skulle säga men jag kommer inte ihåg vad det var. Just det, börja planera lite för tävlingsterminen. Första starten har jag faktiskt ingen aning om när det blir. Men jag gissar att det blir inom 3 veckor i alla fall. För jag vill inte efteranmäla så mycket nu tror jag. När det är så mycket i starten så för då måste man åka så långt. Och bla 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 bla. Men först, ja, jag har ju anmält mig till 2. En dressyrtävling lite knappt. Nu börjar vi närma oss här. Det fina stället. Oj, snubbel mig. Det här är... Solen lyser precis in mellan träden. Och det går precis topparna. Man ser inte så tydligt. Men det är så fint. Snart framme. Och så är det precis nere vid sjön. Så man kan nästan gå ut och, på isen. För det är, tror jag, 1,5 meter tjock is här utanför. Men jag riskerar inte att gå igenom för jag har inte direkt sådana kläder. Och jag tror inte Maja tog med sig några isdubbar heller. Se, kom Majs! Maja går skitbra som jag skrev igår annars. Och hon har inte gått så här bra sen... Jag vet inte vad. Ja, det var ett träd där. Kanske vi kan hoppa lite sen, Majs. Här kommer vi. Det här är nog den finaste platsen. På hela jorden. Nej, det är inte läskigt, Maja. Man kan stå här och titta ut över sjön. Ja, är det fint, Majs? Ja, lite läskigt också. Här skulle jag kunna stå i år och dag. Solen lyser in över sjön. Man ser en bit av brunn. Man kan se Källviken där jag bor. Jag vet inte om ni ser, men ni ser att det är ett par hus där. Där bor jag! Lite längre in. Ja, ni ser typ... Ja, Maja, vi bor där. Ja, det var väl allt från mig. Jag ska knalla vidare. Ja, jag tror jag skriver lite kvällen och sånt. Ni får ha det sjukt bra, så hörs vi. Hej då!